morgon mina damer och herrar. Det är söndag morgon, klockan är 7.30. Idag är det verkligen 1 september år 2013. Det här är en inspelning gjord på Davidsland. En ganska stor ö som heter Brottö. Vad blir det? Det blir till öster om Åkersberga. Norr om nordöst om Värmdö. Granne med Ljusterö. Österåker kan man säga. Ja, nu har jag gått upp så här tidigt på morgonen. Småkyligt och nu har faktiskt... Det här måste vara dagen då hösten har kommit. För den här natten har varit ganska kall. Jag tror jag skulle tippa någonstans 12, 13, 14 grader. Igår när jag var här så var det väl ungefär 6-7 grader varmare. För att kunna sitta utomhus utan att frysa ihjäl. Vid i Elfabutiken i Solna och Kungens Kurva. Ungefär. Hur många kan ha varit? 11 personer här. Och sen har några av oss övernattat 2 nätter. Och 4 av oss bara en natt. Några av oss kom här i fredagskväll klockan 20.00 och några igår klockan 10.11. Jag befinner mig utanför Davids fritidshusområde här. Eller fritidshus, han har ju ett stort hus rakt fram här. Det syns inte bakom grönskan och ett mindre till höger. Nu sitter alla och snarkar här. Snarkar, sår. Och jag befinner mig på gångstigen här utanför. Eller promenadstråket. Tänkte jag skulle gå ner till bryggan och kolla in läget lite grann. Jag ska filma lite grann. Sen ska jag sova någon timme till. Tänkte jag 2-3 timmar till. Innan dags för frukosten. Ska vi kanske hitta på någon aktivitet och sen blir det dags för hemfärd. I alla fall inga människor som är ute så här, uppe så här tidigt på morgonen. Väldigt vackert och skönt här. Luften känns väldigt frisk. Tar en promenad ner till stranden. Stranden är bryggan där och lite båtar. Här har vi en nätsladd som någon har... dragit hela vägen där upp. Idag går det inte att gå i kortärmad skjorta. Det är slut med det. Han, den här bruna båten, var Janne Uffe, där de sover. Vet ej. Här är en, ser ut som en anlagd sandstrand. Så att barnen kan leka. Ska gå in och kolla på vattnet. Leksaker.
Står man tyst en stund här så hör man träden sjunga. Okej. Undrar om träden kan prata med varandra. Så det är genom att det som vi uppfattar som sus, det kan vara någon form av kommunikation. Ja, den som lever får se, eller någon gång i framtiden, långt, kanske vi får reda på det. Någon som orkar forska det. I alla fall, det låter behagligt. Fåglarna har i alla fall vaknat. Det har man. Det går säkert att höra med den här kamerans mikrofon. Det är inspelat på en Samsung S2. I HD-kvalitet. Och mikrofonen är så pass bra så man borde höra de höga frekvenserna från fåglarna. Lyssna. Det är inte lite det blåser nu. Nu, härligt. Solen strålar in i skogen. Där är ena stugan där några av oss sover. Rakt fram har vi David till höger ute, dassen. Och här är stora stugan med kök och sånt. Två mindre rum där resten av gänget sussar. Här är vattenskidorna som några provar med att åka vattenskidor igår här.
Här har vi sjöutsikten. Nu blåser det så här mycket så jag vet inte. Det blåser rakt in i mikrofonen. Ja, nu är det inget roligt att sitta på en veranda i alla fall. Så kan man säga när det blåser så här friskt. Så här långt från Stockholm. Nej, nu börjar jag faktiskt frysa. Fast jag går in som att jag får dra på sig en förkylning. Det är sista jag önskar mig just nu. Här får det bli stopp, inspelat söndag morgon strax efter 7:30 på Davidsland, Brotte och Österåker, söndagen den 1 september år 2013. Det är Gagarin som har spelat in det här. Hälsningar till framtiden, klart slut.